Om du ska springa till han som ska, om du ska gå och sälja så kan jag följa med. Känns som att det skulle vara nice att stoppa ihop lite saker, om det finns en workbench där. Jag ska kolla. Plockar vi så här den där. Oh, ja. Det behöver jag där. There's a chainsaw recipe here. You learn to make repair chainsaws by reading assemble and repair. Oh shit, zombies! Zombies! Ska vi komma ut och hjälpa eller? Yeah. Oh jädrar! Oh my god! What the fuck? It's like... Och alla av dem har hjälmar. Linus, här. Biker gang. Va? Bring the rocket launcher! Yeah! Du borde ha fått fett jävla mycket XP där. Oh, don't hit me. They're still rising up. Fuck the zombie. Oh my god, look at him, he's a fucking brute. Now what's happening? Holy fuck! We fucking wrecked so many zombies. Is it over already? Oh shit! Wow. I'm out.